Ja, midsommarupplagan av Godmorgon Sverige dansar och ler just nu tillsammans med Andreas Lundstedt, artist, sångare, Alcazar-medlem, koreograf och, har jag läst, aerobicsinstruktör. Ja. Åt Julia Roberts. Vi måste reda ut det här. Är det så att hon liksom gick förbi det gymmet där du jobbade? Eller? Nej, hon tog mitt pass medvetet. Nej, det var i New York. Jag bodde i New York på mitten på 90-talet. Och jag skulle undervisa mitt steppass en lördag morgon. Och där stod hon längst bak i klassen med en keps och såg ganska sur ut faktiskt. Men efter passet så gick hon fram till mig och tackade så mycket och frågade när jag skulle ha nästa pass. Och då sa jag samma tid, samma plats. Men hon dök aldrig upp igen. Det var en gång. Men hon var väldigt trevlig. Du hann liksom inte fram med autograf? Nej, men jag låtsades att jag inte ens visste vem hon var. Så töntigt. Hello, I'm Andreas from Sweden, tror jag sa. Och sånt där. Och sen småpratade hon. Hon var väldigt, väldigt trevlig. Men hon var väldigt dålig på att ta stepppass i alla fall. Mm-hmm. Var det några andra namn från den tiden du kunde En tjej som heter Jennifer Beals. Hon som var med i Flashdance och som jag var med i den här någon serie. Och sen så jobbade jag också med catering. Jag serverade väldigt mycket på olika, på Sotheby's och på stora fina fester i rikemans lägenheter på Park Avenue och så. Och då hade jag Barbara Streisand. Fick henne. Jag frågade om hon ville ha champagne. Hon sa nej. Så kan man säga att det är bond. Och sen Dead Lover. Det var flera olika. Bill Cosby träffade jag också. Som en liten svensk så var det väldigt häftigt, tyckte jag. Hur länge bodde du i New York? 2,5 år. Varför då? Varför? Det var för kärleken. Jag åkte dit med Mona Seilitz faktiskt, bless her soul. Vi hade gjort en fars tillsammans och sen så skulle hon åka till New York och fråga om jag ville följa med. Jag var 20, hon var 48 år. Så vi åkte dit som bästisar. Och så var vi där en vecka och så blev jag kär i en kille. Sen kom jag hem och så tog jag mitt pick och pack och så åkte jag tillbaks. Och så hade jag tänkt att göra någonting med sång och dans och så, men sen blev det så att jag fastnade. Det var ju svårt. Man måste ju ha såna här, riktigt uppehållstillstånd då. Jag hade bara turistvisum. Så att jag började undervisa istället för att sjunga och dansa. Mm. Så var det där ett tag och sen kom det hem. Och sen efter ett tag så blev det Alcazar. Ja, precis. Stämmer. Jag tittar lite på det. Nu ser du så där lite kritisk ut. Förlåt, igen. Ja. Är du självkritisk? Fast jag blev lite så här, fast nu tänkte jag, det här var i Örebro. Nej, Göteborg. Vi gick vidare till andra chansen i Örebro. Och då bytte vi kläder till så här neonrosa med så här Alcazar-kläder. Så jag sa att du var lite sur på att ni inte tog det klippet istället. Men så här, fan vad tråkigt. Jag trodde du kanske tänkte så här, vi skulle inte ha bytt kläder. Nej, tvärtom. Vilket tur att vi bytte kläder. Väldigt fina kläder dock. Men det var mer Alcazarigt att köra neonfärger. Ja, vi pratade lite tidigare om att du har turnerat med Alcazar runt om i världen faktiskt. Ja. Och med olika stora artister. Vilka till exempel? Vi har gjort Kylie Minogue, Jeremy Kwai, Elton John var med på en spelning. Destiny's Child träffade vi. Eller de gick förbi oss. Hur är det att åka på såna här stora turnéer? Alltså det är ju fantastiskt. Det är oftast när man gör festivaler som man träffar dem. Det är tv-festivaler eller vanliga stora musikfestivaler. Nej men det är man är lite äldre nu så man kanske inte är så jätteimponerad. Förutom när jag träffade Destiny's Child tycker jag var häftigt för att de var stora då och jag tyckte de var väldigt duktiga. Så. Mm. Men, nej men... Har det varit någon som har varit lite idol så där för dig någon gång? Ja, Destiny's Child. Ja, Destiny's Child. Nej men sen är det väl, alltså, det är alltid coolt att se Kylie Minogue. Henne har man ju växt upp med. Ända sedan liksom, she'll be so lucky. Och sen kom hon tillbaka och gjorde massa grejer. Du märker att jag inte sjunger med. Det är just det. Kom igen nu. Det finns ju en annan sida av idolskap också. Jag förstår att det är fantastiskt att åka runt och man liksom blir bekräftad på olika sätt. Men det är också det här med ryktespridning och skriverier och så här, som följer med att man blir känd. Mm. Och för några år sedan så talades det om att du hade HIV och till sist så valde du att gå ut och bekräfta det här. Mm. Hur resonerade du innan du bestämde dig? Ja, det var mest det jag kände att ska det komma
ut. Och ska det pratas om så vill jag att det ska komma från rätt person. Det är från mig själv. Än att det ska massa rykten och snack och speciellt från journalister som kanske jobbade mer eller mindre aktivt för att liksom få mig att komma ut. Eller att de ville hänga ut mig. Sådär. Varför ville de det, tror du? Jag vet inte. Det är väl skitbra nyhet. Liksom. Det var ju väl väldigt intressant att en offentlig människa har HIV som också man inte pratat om så mycket sen ja, Sixten Herrgård, typ 80-talet. Men jag kände sen efterhand när jag gjorde det att det är absolut bästa jag gjort. Och jag känner att jag lite kanske har ett ansvar också att prata om det här. Det är lite min skyldighet. Varför det? För att vi måste prata mer om det. Därför det finns ju fortfarande, och många ungdomar speciellt, tror inte att HIV finns. De tror att HIV är någonting man kan mer eller mindre bota. Och det är inte längre synonymt med en dödsdom. Men man måste ju gå på mediciner hela livet. Och alltså, jag mår jättebra och allt sådär, men fick jag välja så skulle jag inte skulle vilja göra det. Men många ungdomar resonerar att de har hellre liksom, oskyddat sex. Så att de knaprar lite tabletter om dagen, det skiter de i. Men, vilket ja. Var svårast, att komma ut som gay eller säga att du har... Nej, ja, det var HIV-grejen. Var det? Ja, absolut. Så att komma ut som gay var ganska naturligt. För mig och min familj, tror jag. Förstod jag efterhand. Då är jag mer såhär, jaha, jaja, okej. Säg nog mer vi inte visste, redan visste. Och jag, det har aldrig varit, mina föräldrar har varit så fina. Eller tvärtom, de har... I Hollywood så är det fortfarande så här lite 2010 att det sägs att man håller tyst med sin homosexualitet för karriären. Ja, just det. Påverkar det karriären, tror du? Nej, inte i Sverige. För här är vi väldigt liksom, öppna. Och jag trodde ett tag kanske också när jag skulle komma ut med HIV att okej, nu vet inte jag hur folk kommer att ta emot det här. De kanske blir rädda. Folk kanske inte... Ja, men det jag har ju varit inte tvärtom, men det har inte påverkat min karriär. Och inte med homosexualitet. Jag tror att vi har ju så många bögar här i Sverige. Nej, men som är offentliga. Och det började med Jonas Gardell. I början där på 80-talet när han kom kanske så var det lite så här... Det var lite spännande. Men sen kom det ju en hel drös. Det var jag, det var Magnus Carlsson, Rickard Wolff, ja, Andres Stetscher, du vet, höger och vänster. Och just idag ska du på bröllop. Ja. Peter Jöback gifter sig med sin Oscar. Ja. Skulle du kunna tänka dig att gifta dig? Ja, det ska jag göra. Du kanske ska göra det? Va? Va? Hur ska det bli att gå på bröllop? Vad sa du? Hur ska det bli att gå på bröllop? Förlåt. Jag blandas till mig. Det ska bli fantastiskt. Det kommer bli, ja, det, jag håller på och filar i mitt huvud på ett litet tal också. Svenska. Spännande. Och sen ja. Så hinner du knappt festa klart förrän du ska på turné. Nej, precis. Med Diggiloo. Ja, det är med Lasse Holm och Jessica precis. Andersson. Och vem känner du bäst av dem som ska med? Ja, det är Alcazar. Jag känner ja. Nej, Markoolio. Marco känner jag väl bra. Är det någon som ska bli spännande att lära känna? Jessica känner jag väl lite grann. Men det ska bli spännande att åka ut på vägarna med henne. Hon är en fantastisk artist och en urskön människa. Andra jul i Ronneby, ja, bland annat. 30 spelningar kör vi. Tredje Kristianstad. Ja. Allt under ledning av Lasse Holm är liksom... Han är pappa Diggiloo. Ja. För hela den här resande cirkusen kan man säga. Ja. Du, jag måste fråga, det är ett år sedan Michael Jackson dog idag. Ja. Vi ska prata om det lite senare. Kommer du ihåg vad du gjorde den där dagen för ett år sedan när du fick reda på det? Ja, vi var i Bulgarien med Alcazar och skulle spela in en tysk tv-show. Jag låg och tittade på CNN. På kvällen innan jag skulle lägga mig och då så var det spekulationer om att han hade dött eller någonting hade hänt och det var en massa fotografer utanför hans Neverland tror jag. Så där var jag. Vi ska prata vidare om det sen. Tack snälla Andreas för att du kom. Jag hoppas att det blir ett fantastiskt bröllop. Ja. Jag har tagit med mig lite risgryn här som du kan kasta på Peter och Oskar. Jag hade bara råris hemma. Men så? Det är liksom inte så mycket att göra åt. Sätt det. Ja, hoppas att det blir jättetrevligt. Ja, tack så och trevlig midsommar också.